säger vi om att? Han är typ en så här, ska ni fan inte kalla i penpaste ben. Ja, då är det lördag, helg. Många ligger och sover. Inte jag, jag ska dra åt andra ben med Stoffe idag, så ni ska få följa med. Det kommer bli allt från hack squats, bengunga. Jag kommer börja lite med biceps. Som jag tidigare nämnt i video så är det för att få in lite högre frekvens bara. Två set så det är inget konstigt. Så ni gärna subscriber så där ni kan den och sen så kör vi. Let's go. Gym. Stoffe är redo. Jag är redo. Nu kör vi. Let's go. Ska du inte omklädningsrum? Vänta. Perfekt, ny shaker. Ja, du har cable curl. Väldigt viktigt att... det är inget som jag vet vad jag ska säga, men det är viktigt att ta det först. Men det är mest som känner att visa sig först. Eller hur? För dig gör det. Ja. Mitt här står biceps i stor del, eller? Ja, just det. Jag vet inte om det är kilo, det är säkert pounds. Jag bryr mig inte. Så länge jag blir starkare så är jag nöjd. Jag har ingen jävla powerlift. Eller strongman. Jag vill bara bli stor. Som fan. Alright, så nu är jag klar med mitt andra set också på dual cable curl här som ni fick se. Lätt den bästa bicepsövningen, no doubt. Kör ni inte den så rekommenderar jag den starkt. D-handles, ett crossdrag, that's all you need. Så nu ska vi köra liggande low curl, sen är det hack squat. Ja, hela vägen, hela vägen. Kom nu. En till. Kom nu. Visa. Största här med sista. Kom nu. Sista. Ja. Hela vägen. Kom nu. Ja, det går. Det är bra djup. Right, som ni såg så har vi ett band på häcken. Och det är egentligen mest bara för att det ska bli mindre belastning i botten när man är som mest utsatt, framförallt knäna. Så det handlar inte så mycket om att flytta mer vikt, utan det är mer bara att styra viktkurvan. Och som ni såg innan på videon där, så var det väldigt slakt nu i toppenläget och det är just för att det bara ska vara spänt i den nedre halvan av rörelsen. Så det är inget så här att försöka fuska och köra mer vikter, för det kunde jag inte bry mig mer om. Utan någonstans får man tänka, vad kommer ge mig mest i längden? Och sådär, så man tränar småsamt. Men samtidigt säger jag inte att alla ska köra det är bara om du känner knäna. Visst, man kan tänka sänka vikten, absolut, jag har gjort det. Jag har gått från 300 till typ 200, men detta är också det som har gjort att det funkar bäst i längden. Kör vi.
Vi kör toppset. Känner ett jävla fel i skon. Det ligger en jävla C-vitamin-tablett i skon. Så jävla dumt. Så jävla irriterande. Gatan är sånt händer, så det är inte tacksamt. Men det... Ja, då är det dags för toppset. Lägg dig i ett nötskal. Fy fan vad nice. Tackar vi till Stoffe. En Stoffe. Kör vi. Yes! Ja. Vad säger vi om att? Ja. Att han har inte ben så här ska ni fan inte kalla ett benpaste ben. Vi kan ju fan gå hem. Hur kändes det här då? Hur ser jag att förstörd ut? Ja, men det var bra. Fy fan. Ja. Ridiculous. Akashi always trains like a madman even though he's already a prodigy. That guy must be really starving for victory.
No, trust me, he's nowhere near that weak. It's not about training to win, or even doing whatever it takes. Sei-chan himself told me before, for him, winning is as natural as breathing. Victory isn't something Sei-chan goes looking for. It's a basic bodily function. You can't possibly become the world's best striker unless you're also the world's biggest egoist. Someone who will climb atop 299 corpses. A solitary hero. It's the last play with a pass from your teammate. You're through the defense. You against the goalkeeper. Dels för att Ludde Boss visade det, jävligt bra tips. Ni vet när man kör bensparken, man sätter sig så här, sen börjar man pressa upp vikten. Ju tyngre man kommer med vikten, gör sig mer vill röven lyfta. Så kan vi då hålla kvar röven på något sätt, exempelvis genom dragrämma. Då kommer röven hålla sig i position och vi använder mer låren som vi vill. Så yeah, cred till Ludde Boss. Vi glömde spela in ett outro. Eller ja, jag diggade inte outro som det blev. Så här kommer ett annat. I alla fall, stort tack för att ni tittat. Hoppas ni uppskattar det hela. Och yeah, kul att träna med kompisar. Och vill ni ha mer sådana här videos, så bara skriva nedan. Ja, och sen så kommer fler. Har ni inte redan subscribat, gillat och kanske kommenterat någonting, så får ni gärna göra det. Den kan ha fått 500 subs nu kanalen, men om inte, subscriba. Annars, road to 600. Och sköt om er för fan. Ha det bäst.